Hej och välkomna hit till RISE. Här jobbar jag, Thomas Westlund, som projektledare på enheten för tillämpad AI och IoT. Och vi gör precis hur mycket roliga saker som helst. En sak vi gör det är att ha hand om IoT-labbet för IoT World. Kommer in vet jag så kan vi titta närmare på det. Nu har vi hittat in till vår lilla pysselstuga. Här finns 3D-skrivare. Där man kan skriva ut lite olika saker som man tycker kan vara bra att ha. Vi använder mycket till kapslingar eller till hållare och andra små saker som vi behöver för olika ändamål. Men det här är inte allt. Vi har även en laserskärare där man då kan skära ut i olika material. Här har vi ett litet exempel på vad vi har kunnat skriva ut. Här har vi en liten spelpjäs till ett spel som handlar om kollektivtrafik. Då behövs det naturligtvis en trevlig spelpjäs för att illustrera spelet. Så 3D-teknik kan man använda till mycket. Här inne så har vi en annan typ av pyssel. Här jobbar vi med att sätta ihop olika typer av IoT-system. Så kom in så ska jag visa på lite olika saker. Här har vi en liten väska som vi har tagit fram som ett utbildningsmaterial för IoT. Det är inte alla som har hört talas om IoT eller vet vad det kan användas till. Så här är ett exempel på lite olika saker man kan ha i hemautomationssystem. Det är en liten lampa som kan lysa i olika färger. Och en inomhusklimatmätare med koldioxid och temperatur och luftfuktighet. Här har vi ett exempel på ett litet IoT-system som vi håller på att labba fram. Det är ett system som har möjlighet att trådlöst mäta hur man sätter ner fötterna och föra över det till ett annat system som kan med hjälp av AI identifiera om man sätter ner fötterna på ett sätt som tyder på att man håller på att bli skadad eller utvecklar ett skadebeteende. Så tanken är att det ska kunna bli ett skadeavhjälpande eller skadeförhindrande system när det blir färdigt. Och det är lite så vi jobbar här. Vi blandar lite olika saker, sätter ihop och försöker skapa ett IoT-system som folk kan ha glädje av. Och det är lite så vi jobbar på Open Lab Day. Vi formulerar ett litet problem, sätter ihop lite olika saker med hjälp av varandra och ibland med hjälp av en leverantör eller en expert på något område. Och så löser vi ett vardagsproblem med hjälp av IoT. Så välkomna på Open Lab Day. Då kommer ni att få prova det här i verkligheten också. Här inne har vi vårt elektroniklabb. Och med lite andra verktyg ifall man behöver göra något lite mer grovsmidesaktigt. Men ibland händer det ju att man har gjort en konstruktion och upptäcker att just det där komponentvärdet var kanske inte helt rätt. Utan det behöver bytas när man har mätt och funderat lite. Här har vi möjlighet, vi har lite lödutrustning, vi har lite komponentförråd och vi har lite verktyg och skruvar och muttrar och vad som nu kan behövas för att man ska kunna lösa sin uppgift. Ja, och det är kanske lite sånt som vi gör på de här Open Lab Day. Så varmt välkomna på en Open Lab Day där vi tillsammans med en leverantör eller en expert på något område försöker lösa ett vardagsproblem med hjälp av IoT tillsammans.